Alice. Ja? Hej. Hej. Var har du varit någonstans? Vi har varit på Score. Fan vad nice. I Karlstad eller? Ja, absolut. Nice. Alice är vår nya crewmedlem och kommer börja blogga framöver på vår 100% partyblogg. Så var är Tim någonstans? Jag tror han är på toan. Han har varit där ganska länge nu. 20 minuter. Var det igår eller förrgår tror jag han fastnade där i toan i en timme. Och då hällde jag ju vatten på honom så vi får se vad han gör nu. Ska vi gå och kolla? Ja, vi går och kollar. Jävla alkoholist alltså. Han har låst dörren igen. Vänta, jag ska inte ske den något. Tim. Alltså. Nej. Hämta något från kylen. Typ senap eller ketchup. Ta ketchup eller senap. Nej men ta senap. Helt allt. Aj, för fan! Jävla fitta! Tim, mår du bra? Ja. Inte nu längre i alla fall. Åh, för fan. Jag måste inte ha lukten.